Kära följare, välkomna till min kanal. Nya bilder från Barış Aktaş och Yağmur Yüksel har kommit. Barış Aktaş och Yağmur Yüksels senaste inlägg fortsätter att skaka sociala medier. Barış Aktaş och Yağmur Yüksel, som delade öga mot öga-bilder, förblev tysta om kärleksanklagelserna, vilket ytterligare drev händelsen. Barış Aktaş och Yağmur Yüksel, som gjorde berömmelse till kändisarna som kom i förgrunden med tv-serien Bloodflowers som sänds på kanal 7, dök upp inför publiken med karaktärerna Dilan och Baran. Hur reagerade fansen på parets kärleksanspråk? Vi kommer att informera dig om utvecklingen i ämnet. Fortsätt att titta på vår kanal, hej då!